nya åtgärder. Under ett extrainkallat regeringssammanträde idag klockan 13.00 så fattade regeringen beslut om att förbjuda allmänna sammankomster med fler än 50 personer. Idag beslutet träder i kraft nu på söndag den 29 mars och det gäller tills vidare. Som vi tidigare beslut, den som ändå skulle anordna en sådan sammankomst eller tillställning riskerar böter eller fängelse upp till 6 månader. Polisen kan också uppnås. Så steg för steg så fattas beslut för att i varje givet läge skapa de bästa förutsättningarna för att samhället och sjukvården ska klara av den här krisen. Det innebär att vi också har många veckor, många tuffa veckor, tuffa månader framför oss. Och på mycket kort tid så har många av oss fått förändra vårt sätt att leva och det har vi gjort i solidaritet. Vi kommer aldrig att kunna lagstifta om allt. Vi kommer aldrig att kunna förbjuda. Öka de ekonomiska kostnaderna för att bekämpa företagare och företag, därför att vi behöver också ha en ekonomi, och speciellt när vi har som är smittad då. Ja, det är klart att alla som blir smittade är naturligtvis tråkigt. Så att, Från sitt samhällsuppdrag se till att de begränsningar som beslutats följs av alla. Vi förstår, nu kan man inte träffas 50 personer. Vad skulle du säga, en middag på 10-15 personer? Bland...